tänkte så klart på dig. Att vad gör du nu där uppe på fyran? Att det är någon annan där som håller om dig. Eller vill du vara ensam som du vill då? När du skrev jag är kär och sen bad mig att gå. Har du tänkt någon gång på vad jag gör nu? Och hur du faktiskt fick mig att må? Ja, själv har jag tänkt rätt så mycket på dig. Och det har gjort ont, men jag har gjort det ändå. Blondiner på stan och parhand i hand kan liksom få mig att tänka så. Ja, hallå, jag är starkare. Hallå, ge mig något starkare. Hallå, fan vad det bankade i mig när jag gick där på vägen, hela vägen hem till dig. Jag har försökt hålla minen i veckor nu och det har inte gått så bra. Ja, klart det finns flera, det vet jag väl också om. Men det är bara dig jag vill ha. Jag var och lira igår på ett sjöhamnshotell och det gungade natten lång. Tills jag kom till en textrad som handlade om dig och alla mina kompisar vände sig om. Ja, för de såg nog tårarna här på min kind som jag så länge försökt torka bort. Det finns så mycket i mitt huvud som bara snurrar omkring och så lite ro kvar i mig sen du har gått. Men jag är starkare, ja hallå. Ni kan ge mig något starkare nu, ja hallå. Nå fan är jag väl starkare än en sex on the beach och en shot. Hur fan går den tredje versen? Jag är så trött på allt tjat om att världen är full och hur kärleken kommer och går. Att Erik någon gång i livet så hittar du också någon och då får du älska i typ 1000 år. Men jag vill inte lyssna och jag vill inte se. För att hon var ju den rätta och så är det med det. Och jag vill inte ens leva, fattar ni det? Om hon ändå inte kommer att vara här vid mig. Ja, vem får kyssa ditt öra nu? Till dig, Felix! Tack!